Rome heter Kaufmann Schreiber, den är skriven 1975. Vi ska fortsätta lite lugnare här med något som heter The Phoenix. The Phoenix, det är titeln på vår senaste platta som är... Hur som helst. The Phoenix. Ooh.
Ja, kära ni, det är Ulf Andersson som spelar tenorsax och sopransax och flöjt. Det är Stefan Lundqvist som spelar klaviatur. Simon Monserrat i slagverken. Stefan Monserrat, Dr. Åke Eriksson, som är med i programmet. Göran Lagerberg, nu utgör med bas 16. Jag är Ulf Andersson och jag skriver de flesta låtarna hittills. Och även nästa, som heter Action Fact. Thank you.
Tack så mycket. Nu skulle vi få höra en banan kanske tillägga vår vackra stad. Stockholm. Thank you.
Sista låten för Paulus, ett opus som kallas Hollywood Magic. Thank you.
Vi tar en paus. Thank you.
Ja, vad säger man om Chris Harris, King Harry? Nu ska vi göra lite svensk folklore här. Det är oerhört. Thank you.
Thank you.
Ja, jag ska inte säga att jag kan uppfatta det. Det var trumfingar i mitt på råden. Åke Eriksson. Ja! Yeah, of course. Say it.
Thank you.
Jesus. Os homens estão escuros, vai ter que se ir longe. Se ir longe.